Hej hej på er, jag hoppas allt är bra. Idag så tänkte jag göra en ny MTS-video. Så vill ni se vad jag har gjort slut på för några produkter så fortsätter ni att kolla. Och vi kan börja med en hårserie, en shampoo, balsam och hårinpackning. Den kommer ifrån Goldwell och är deras Color Extra Rich. Och det är liksom shampoo, balsam och inpackning som behåller färgen i håret. Jag köpte det här på salongen när jag färgade mitt hår sist. Förra gången. Och den behöll min färg super super bra. Så vill ni ha ett shampoo och balsam och hårinpackning som behåller redan färg, så tycker jag absolut ni ska kolla in de här. Och jag tror jag köpte mitt balsam på Coco Panda. Så de har nog den här serien. Men jag kommer att länka i beskrivningen här nedanför om jag hittar den här serien på nätet. Och ja, det är verkligen superbra och håller håret rent, gör det mjukt och glansigt, så ett stort plus till den här. Nästa produkt kommer också ifrån Goldwell och det är deras Ultra Volume och det är ett torrschampo. Och jag är jättebesviken på det här. Jag ville ha ett torrschampo. Oj, snorig. Jag ville ha ett torrschampo som inte gav någon färg. Eftersom att jag är mörkhårig så vill jag inte ha ett torrschampo som lämnar efter lite vit nyans i håret. Det ser för jävligt ut. Och då blev jag tipsad om den här och jag är jättebesviken. Den funkar inte alls för mitt hår. Så den här kommer jag inte att köpa om. Och den kostade närmare 200 spänn, om inte mer. Så nej, den här dissar jag. Sen har jag en favorit som jag har haft med i en eller två andra MTS-video och det är Tea Tree Skin Clearing Foaming Cleanser från The Body Shop. Och den här är bara så otroligt bra. Det blir liksom, det är ett ansiktsvatten som blir till mousse när man pumpar ut det. Det är bra för hyn. Den tar bort mina, eller dämpar mina finnar och rödheter som jag får upp. Och den är bara allmänt bra helt enkelt. Så den här kommer jag absolut att köpa om nu efter jul. Sen så har jag en duschkräm och tror det eller ej så är det inte från The Body Shop. Jag har haft från The Body Shop de andra videosarna. Men inte, alltså gud. Ursäkta, men jag vet inte vad som händer. Men det är ifrån Blondine Bellas LCC Clean Up Lemon Grip Care and Color. Den här luktar så gott, den luktar Cola Fudge. Den luktar så otroligt gott, så den här kommer jag definitivt att köpa om. Och den är dryg, och den känns bra på huden. Och alltså, det har Blondine Bella verkligen gjort ett super super bra. En super super bra produkt heter det. Så den här kommer jag absolut att köpa om, och den är värd sitt pris. Nu har jag 3 sminkprodukter kvar. Och den första är en mascara ifrån Maybelline, Define Eyelash Mascara. Och ni kanske har sett min favorit topp 3 mascaror och då är den här med. Och det är verkligen min absoluta favoritmascara. Och jag har i färgen svart. Dock så testar ju Maybelline på djur, så jag kommer nog inte att köpa om den här. Men slutar de göra det så kommer jag definitivt att köpa massor av såna här. Finns inte att köpa i Sverige, men går att beställa på Lyko eller Fyndik eller något. Så, men som det ser ut just nu så kommer jag inte att köpa den på grund utav djurtest. Sen har jag en till mascara ifrån Maybelline och det är deras Lash Sensational Multiplaying Mascara Waterproof. Och den här är också superbra, jag tror jag har haft med den vanliga i en annan MTS video. Men det är likadant med den här, att slutar de testa så kommer jag definitivt att köpa om den, för den var verkligen verkligen vattenfast. Det är den bästa vattenfasta mascaran jag har testat. Och till sist så har jag en CC cream ifrån Max Factor i färgen 40 Fair. Och den här är verkligen superbra, jämnar ut och ja, medeltäckande, alltså en perfekt CC cream. Och det är samma med den här, Max Factor, testa på djur. Jag försöker att tänka på att inte köpa djurtestade produkter, så tyvärr kommer jag inte att köpa om den, men
slutar de med det också så kommer jag definitivt att köpa den. Det här var alla produkter jag gjort slut på. Jag hoppas ni tyckte om videon, då får ni gärna ge en tumme upp. Och glöm inte att kommentera och prenumerera för att inte missa några videos. Så hörs vi snart igen. Hejdå!